God morgon! Oj, bara knäppa fast min son. Ja, då gårdagens vlogg var väl inte så spännande, men idag tror jag det kommer bli kul. Vi har mycket energi idag. Vi har inte haft några sessions, så att vi är ganska god tid på väg till första stoppet. En lekplats högt uppe med en jättestor utsikt. Ni som vet så är det alltså Shoreline-parken. Vi ska även ta oss upp till Mesa, Starbucks och Blenders och hela den konkarongen. Så det kommer bli en lång promenad. Jag tror att det är en timme dit. Och sen vill Marcus gå till en utsikt. Ja, men så säger en och en halv timme per väg. Så vi har på oss sköna skor. Och med oss massa snacks. Och så kör vi. God morgon, Agis! Nu är t-shirt fixad. Och gissa vad det står på. Kanske är lite stor just den. Men det kan det vara värt. Det står ACDC på den. Fick du en ACDC t-shirt då, Gis? Ja, jag tog bort lappen. Ska du ta bort den här lappen också? Snyggt! Den där lappen också. Ja, jag tog bort den. Du sitter lite i vagnen. Jo, men du får springa alldeles strax. Så bara komma fram till lekplatsen. Vill du ha din keps eller solglasögon? Vill du ha keps eller solglasögon? Or both. Så den här teatern. Jag fattar inte hur det kan vara så mycket fönster i den. Teatern. Det där var en backe kan man säga. Herregud. Jag kan inte förstå att Mara tog hela vagnen. Men nu är det bara lite nedför. Sen ligger Starbucks här. Oh, the Marcus second one. Marcus? Yeah, perfect. I'll just use the restroom when you come back. Okay, perfect. Smaktest, så länge sedan vi drack. Den här bron har vi gått på många gånger. Ska vi ta bilen och Gis? Nu är vi på väg till en utkiksplats. Där jag och Marcus har tagit kort på varandra utan barn. Och som gravida och med Gis. Nu ska vi ta en bild med Pelle också. Så det är så fint. Men den här bron är verkligen snygg. Hjälp, jag kan typ inte gå på den här. Åh, oh, herregud. Håller det verkligen för vagnen? Men vagnen väger mindre än vad jag gör. Jag ska rusa först. Nej, alltså jag ser så sjukt rädd nu. Åh, oh, herregud. Jag som skulle tycka det var kul att filma det här. Där har de byggt. Det här skulle kanske hyrt, det här huset som ligger där, men det... Jag kommer inte ihåg att vi inte gjorde det, men det är bättre att bo nu. Alltså, titta rätt ner här! Det här stället, jag kan stoppa att vi har bott här. Fyra år. Nej, så får man inte säga, det är helt rätt. Titta vad fint. Oj. De har fortfarande inte putsat upp den fasaden. Det är fortfarande någon som bor i det. Nej. Det är så öde. Ja. Det är helt sjukt. Ett öde hus här liksom. Grinden är öppen. Ja.
Ja, det känns väldigt öde. Nu kommer väl Nalle i ett blått, stort blått hus, huset. Nalle, ett stort blått hus. Oj, ett monster. Där uppe. De har öppen dörr där bara så att de är hemma. Ett monster. Bara mig. Nej, inte dit. Det är någon som bor där, så där kan vi inte vara tyvärr. Aha, vi kommer kanske inte gå förbi det blåa huset. Jag kommer första gången vi var ute och gick, jag och Marcus, så fattade inte riktigt vart vi var någonstans. Vi bara gick och gick. Upptäcktsfärd. Och så gick vi här. Och helt plötsligt fick vi se en väldigt vacker vy som vi snart ska se. Var sitter någon som kan ta fot på oss? Pelle och jag lekte lite på lekar som förut. Fick en position, köpte en t-shirt i julpelen. Och sen sov vi lite i vagnen. Snart ska vi gå till en lekplats till, då ska de få leka ordentligt. Det är så sjukt. Ser man någon val? När är det valsäsongen? Är det augusti eller? Nej, nu är det hösten. Yeah. När vattnet blir kallare så åker de ner längs med kusten. Nu får vi hålla Oskar väldigt hårt i handen här. Jag får panik. Ska se om vi ser någon val. Alltså, det är så sjukt. Jag tror inte riktigt man får in det på kameran, men... Alltså, det är så vackert. Jag skulle absolut kunna stå här en timme. Gå och titta. Marcus friar precis till mig. Det är så sjukt. Men jag hade verkligen ingen tanke på det. Åh gud. Han har köpt en sån här jättefin ring till mig. Så ska vi bestämma vilken ring vi ska ha sen. Men gud. Att Johanna har kunnat hålla sig. Åh, vad sjukt. Vad sjukt du är. Kom. Och så knät, bevis på att han har gått ner på knä. Pappa. Shit, vad sjukt. Oj, jag är chockad. En sork. Det är Oskar, det är du. Okej, så var ska du gå? Vi kallar Oskar för sånt. Men jag är så chockad. Jag är så chockad, Pellen. Du, inte sitta här i solen. Nu ska vi gå till en lekplats så du får leka lite. Känns det, Frian? Va? Det är så sjukt. Varför sprider du? Jag skällde på Pelle när han lät lite. Samma som lekplats. Oj. Vad gör du, Oskar? Ja, men inte så nära, då blir han rädd. Pellen och Mari leker någonstans. Och ruskarna, tror jag. Där. Hej Pellen. Fick du komma upp? Oskar, kom nu. Spring
Spring inte så nära den andra pojken. Det är så fint just på den här parken. Jag har inte filmat så mycket tyvärr, men just de här liksom husen. Ja, här. Här har vi gått väldigt mycket. Här brukar vi, hit brukar vi gå efter skolan och äta lite mellis. Eller på helgerna, typ sitta och äta lunch här. Så här är verkligen Santa Barbara för mig. Men jag är så chockad över vad som har hänt. Jag tycker det är så kul. Nej, jag kan ta. Nu ska vi gå ner till vattnet, springa lite i vågorna. Det var det som Oskar ville och han behöver få bestämma lite för han börjar tappa lite tålamodet. Och det kan man förstå, för han har suttit i vagnen 4 timmar typ. Nej, inte så länge, men väldigt mycket då. Nu fick de ju leka av sig vid 2 tillfällen barnen, men ja, det blir mycket gå. Men ja, vilken dag, så sjukt. Oj gud, det är huset, alltså Marcus. Kolla här nu. Det här stället. Oj, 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 det är så fint. Någon som röker på. Kan man få se en val nu då? Herregud vad fint. Vad gör vi nu, Oskar? Jag bara där. Du bara där? Ja, hoppas att det inte blir så där svarta då nu då. Vi får hålla oss på den här sidan, tänker jag. Det är värre där borta. Kommer du? Nu är man så varm, det här ska bli så skönt. Nu kommer det! Nej, det kan jag fick! Vi får gå längre. Vågar du ta på skorna? Vad hände? Är den läskig? Jag tänkte att jag skulle avsluta den här vloggen nu. Alla är så trötta. Väldigt härligt, en liten gång. Men nu avslutar vi den här dagen. Tack för att ni har, eller kul att ni har kikat idag. Det var en väldigt speciell dag idag. En stor dag. Jag och Marcus har kollat på ringar nu på restaurangen. Det ska bli väldigt kul. Men vi ses imorgon. Det är monstrum. Min kanske, alltså, det här är en sån liten gooey. Det här är en sån liten gooey. Hej då, säger Pelle. Ses imorgon. Oj.